så får du snyggare häck än grannen. Ja, precis. Kommer du ihåg det? Du Det kommer hittade ihåg jag. den rubriken. Grannen, han har ingen snygg häck alltså. Nej, men många fokuserar ju på att träna rumpa mycket och det var en fyndig rubrik. Alla killar, de tränar bara över kroppen, de tränar inga ben, de är spagettiben typ. Ja, jag tycker att många gör det på gymmet. De går in och tränar över kroppen, så går de där med jeans och kan dra av sig tröjan på ett disk och det går bra. Men sen så när de ska på badträning med sina Speedos, då blir det lite jobbigt.